Här står jag och blickar ut över Bankersinds kyrka här och tätorten Bankersind. Bankersind ligger ju 15 kilometer söder om Linköping, sydöster om Linköping. Precis som i Bankersind så finns det en kyrka i Grebo. Den är väl något mindre i storlek kan jag tänka mig. Den ligger också på en kulle. Och här är kyrkan då, Grebo kyrka som är byggd år 1772. Bankersind har 400 invånare. Och det går bra att åka buss härifrån in till Linköping. Där borta i korsningen är busshållplatsen. På andra sidan korsningen. Och här har vi busshållplatsen. Nu står jag i Grebo och ifrån Grebo till Linköping kan man också åka buss. Med buss 530. Och det är ju 2 mil mellan Linköping och Grebo. Alltså lite längre ifrån Linköping. Ungefär 6 kilometer längre sydösterut ligger Grebo. De flesta bor i småhus här. Det är alltså 15 kilometer. Det är bra pendlingsavstånd in till Linköping. Det är många som jobbar där inne. Här i Bankersind så finns det inte så många arbetsgivare vad jag vet. Bankersinds buss kanske är den största arbetsgivaren. De har ett garage som ligger längre bort mot Riksväg 35. Och här bor man ju också i egna hus. Det mesta är dels villor här. Bankersind ligger mitt ute på Östgötaslätten så att det är ofta blåsigt här ute. Även i Grebo så blåser det. Grebo ligger ju i Östergötland precis som Bankersind. Men det är mera skog här kring Grebo. Bankersind är mera slätt runt omkring. Ändå blåser det precis lika mycket här i Grebo. De som bor i Bankersind bor i Linköpings kommun. Och där är kommunalskatten cirka 30% år 2017. Och Grebo ligger ju då i Åtvidabergs kommun. Inte Linköpings kommun som där Bankersind ligger. Och det innebär ju att de som bor i Grebo betalar lite mer i kommunalskatt eftersom Åtvidaberg är en fattigare kommun. Här betalar man 32% i skatt istället för 30% som man betalar i Bankersind. I Bankersind finns tyvärr ingen butik längre. Det röda huset där på vänster sida, det är den före detta affären i Bankersind som slog igen för cirka 10 år sedan. Så ska man handla så får man nog åka in till Linköping istället. Grebo är ju dubbelt så stort som Bankersind. 900 invånare jämfört med 400 i Bankersind. Och Grebo har då en lanthandel. Så det finns kundunderlag för att kunna driva butik här ute på landet i Grebo. Däremot de som bor i Bankersind, de får ju åka in till Linköping och handla. Och den här butiken då, mataffären Pepparkarnens Livs, har generösa öppettider. Alla dagar är det öppet här. Och här ligger då lanthandeln och anslagstavlan som finns i varje liten tätort på landet. Så måste man ha en anslagstavla så man vet vad som händer i bygden. I Bankersind så finns det en skola. Med barn som går i förskoleklass och lågstadiet, alltså årskurs 1-3. Och precis som i Bankersind så finns det en skola i Grebo. Den ligger här. Och det är en skola där barnen kan gå från 1-6 klass. Så här finns alltså mellanstadium. Bankersind så finns det bara årskurs 1-3 och förskoleklass. Nu cyklar jag ner för gatan. Som går in till Bankersinds kyrka. Så kommer jag in på huvudgatan här. Svinstavägen igen.
Och det här är Grebovägen som går rakt igenom Grebo. Och här är då gymnastiksalen. Grebo skolas gymnastiksal. Nu är jag nere vid Svinstasjön. Här står majstången fortfarande kvar. Och här är Svinstasjön. Det finns ett bad här. Det här är vägen mellan Grebo och Sturefors. Det är 9 km från Grebo till Sturefors. Här nere så finns sjön Ärlången. Precis som i Bankersind finns det en sjö här. I Bankersind är det Svinstasjön som är det lokala badet. Det här är sjön Ärlången. Det finns också ett bad här. Syns inte riktigt härifrån. Men de som bor i Grebo har också möjlighet att gå ner till sjön och bada.